förmodligen skulle höra någon som vet någonting. Som inte vet när det är du. Nej, inte du, men någon annan som du får höra bara. Om du bara får höra någon som vet någonting. Men det är bara att jag ska... Det är som vi. Det är inte bingo, det är vi. Ja,